Jag ska försöka vara relativt kort och distinkt och lyfta kanske en eller två punkter på varje fråga. Första, hur samhället har förändrats, vad som skiljer sig. Två saker man kan brodera kring det. Det ena är, jag talar här om rörlighet, ökad rörlighet, och det tror jag verkligen är en av de viktigaste skillnaderna. Och rörligheten har ju då både en territoriell gren, så att säga. Vi kan flytta mer, vi kan röra oss mer, vi flyttar mer, vi rör oss mer. Jag har inga rötter, jag har fötter, ett sånt här uttryck som då och då poppar upp. Ett exempel på skillnaden där, det är på 50- och 60-talet, då hade, det sker en avterritorialisering, det var inne på tidigare flyttning. Men det är också en rörlighet för andra inom arbetsmarknaden, man byter jobb mycket oftare och så vidare. Och där är det nästan lite rörande att se tillbaka på arbetsgivarnas kampanjer, som man inte vet om facken också var deltagare i från 50- och 60-talet. Då var det ju precis tvärtom som gällde, vad det gällde vad som var värderande. Var inte en hoppjacka, så man skulle inte hoppa från arbetsplats till arbetsplats. Utan man skulle hålla fast, man skulle vara lojal, man skulle vara en trotjänare. Att vara en trotjänare, det var något av det finaste som fanns. Idag om man har jobbat mer än 15 år på samma arbetsplats, så frågar ju folk om det är något fel på en. Som jag själv har jobbat några 30 på min, så jag vet inte var jag står med detta. Men just det här från hoppjacka till var inte en hoppjacka, det tycker jag på något sätt speglar tidens förändring vad det gäller synen på rörlighet. Och det har med den teknologiska utvecklingen att göra, man kommer inte ifrån det. Det andra vad det gäller skillnaderna mellan informationssamhället och industrisamhället. Vi har ju i debatten, jag har varit inne på det nästan alla grupperna, fått ett väldigt starkt fokus på identitetstänkande. Vi talar om vita mot rasifierade och det är ras mot ras som någon sa här, HBT-rättigheter, HBTQ. Rättighetstänkandet har blivit väldigt starkt förankrat i det svenska samhällslivet. Identitet, rättigheter, man har rättigheter. Det är också ett uttryck för den individualisering vi talar om tidigare. Och det gör också att identitetsfrågor och rättighetsfrågor får mycket större utrymme i den mediala debatten. Jag märker själv på min egen blogg att om jag skriver något lagom upprört om arbetstider eller om strejker eller om värdefördelningsfrågor, så får jag inte alls lika många reaktioner som om man skriver någonting om rasism, om främlingsfientlighet eller någonting med identitetsfrågor överhuvudtaget. De är mycket mer, har en mycket mer framträdande plats på den politiska dagordningen idag än vad de hade tidigare. Riktigt vad det betyder är inte helt enkelt att säga. För å ena sidan kan man säga, ja, visst de är viktiga, man märker ju det, de blir de barometer. Men å andra sidan, är det vi ser det, är det ett litet elitfenomen så att säga. Är det en medial dagordning som inte stämmer överens med vanligt folks så att säga, dagordning? Jag är lite osäker på detta. Men rättighetsfrågorna, identitetsfrågorna uppe på debatt på ett helt annat sätt i dagens samhälle än tidigare. Andra frågan om nya skiljelinjer, döva vänster och höger. Ja, två saker även där. Alltså, vänster och höger, vad är det? Å ena sidan definierar vi vänster och höger som motsättningen mellan arbete och kapital. Kan man säga att ja, visst, om då kapitalismen avskaffas och skiljelinjen arbete och kapital konkurreras ut, försvinner då konflikten mellan vänster och höger? Nej, så enkelt är det nog inte, utan vänster och höger täcker dels in konflikten mellan arbete och kapital, men hänger också framförallt samman med synen på värdet jämlikhet. Vi har ju tre värden vi brukar lyfta fram i vårt parti, frihet, jämlikhet och solidaritet. Och vi håller oss till de två första, frihet och jämlikhet. Det brukar sägas att inget annat enskilt värde skiljer vänster från höger som just synen på jämlikhet. Om man frågar medborgarna i en enkätundersökning hur högt de prioriterar värden frihet, då finns det ingen skillnad mellan högerpersoner och vänsterpersoner. Personer med vänsterideologi och personer med högerideologi tenderar att ranka värdet frihet lika högt. Men skillnad blir om vi istället ber samma personer att rangordna värdet jämlikhet, där vänsterpersoner med en vänsterideologi tenderar att prioritera värdet jämlikhet mycket starkare än vad personer med en högerideologi gör.
Så synen på jämlikhet skiljer vänster från höger. Och synen på jämlikhetsvärdet är också någonting som har universell bäring utöver konflikten mellan arbete och kapital. Och vårt partis utmaning är ju att identifiera de nya framväxande skiljelinjerna så att vi kan tillämpa värdejämlikhet på de skiljelinjer som där dyker fram. Det skapar då skillnad mellan oss och våra politiska motståndare. Den andra punkten på den andra frågan, nya skiljelinjer, någon grupp nämnde detta, det är ju den mellan nationalstat och nätverk, eller transnationella nätverken, om vi inte formulerade det exakt så. Hänger ju också samman med avterritorialisering. Nationalstaten baserar sin makt på kontroll av territoriet. Har du kontroll över territoriet, då är du en stark stat. Men genom den kommunikationsteknologiska revolutionen så har territoriet missat sin betydelse eller förlorat i betydelse. Och det betyder att kontroll av territoriet är inte lika mycket en maktfaktor idag som det var tidigare. Det betyder inte att det är helt oviktigt, absolut inte. Men inte lika viktigt. Och då växer ju istället en annan organisationsform, transnationella nätverk, fram som en utmanare till nationalstaten. Det behöver inte vara så att de transnationella nätverken slåss för goda saker enbart. Det kan ju alltid vara från Läkare utan gränser som man då får se som ett sympatiskt nätverk. Eller till Al-Qaida eller ISIS som också är ett transnationellt nätverk men som vi kanske inte ser lika positivt på. Så transnationella nätverk mot nationalstater på det internationella planet menar jag har vuxit fram som en ny politiskt relevant skiljelinje på ett helt annat sätt än tidigare i vår tid. Och det tredje, när man ska utveckla partiet, här kommer ni med många goda idéer. Det är ett som ofta återkommer som man kanske vill varna lite för. Inte varna för i sak, men varna för att ni ska fundera på hur ni använder ordet. Och det säger att vi måste bli tydliga. Och det är inget fel på att vara tydlig. Det är väl ingen som säger att vi ska bli mindre tydliga för då blir det bättre. Det kan man möjligen säga av strategiska skäl i något sammanhang. Men jag skrev, läser lite här för... Jag skrev en bloggpost för ett tag sedan som hade rubriken Dagens mantra i svensk politik. Vi måste bli tydligare. Och då började man citera Annie Lööf som sa Centern ska bli tydligare med sitt budskap. Och sen kom Rosanna Dinamarca från Vänsterpartiet och sa vi måste vara tydligare med vad vi vill. Och sen kom Ulla Andersson också Vänsterpartiet och sa vi måste bli tydliga och visa på vad vi vill. Och sen var det Karin Jämtin som sa vi behöver tydliga budskap om vad vi vill. Alla politiska företrädare talar idag ökad tydlighet. Och det är kanske bra, vi måste bli ökad tydlighet för att de politiska blocken ska skiljas bättre. Men det är inte så att om alla partierna blir tydligare så får också alla partier fler röster. Utan man måste fundera på vad menar man med att partiet ska bli tydligare. Antingen menar man att partiet har en jättebra politik, vi vet exakt vad vi vill, men vi är dåliga på att tala om den för väljarna, vi måste bli tydliga. Men man kan ju också mena att vi har ingen tydlig politik. Vi vilsna, vi vet inte riktigt vad vi vill. Vi har dåliga förslag, det hänger inte samman. Då måste vi forma en tydlig politik. Man kan också för det tredje säga att vi har en jättetydlig politik och vi är jättebra på att föra fram den. Och vi är tydliga när vi för fram den. Men väljarna förstår den inte. Vi måste alltså bli bättre på att kommunicera vår tydliga politik som vi egentligen har ett tydligt sätt att kommunicera för så att väljarna förstår. Och sen kan man ha en tydlig politik som man kommunicerar tydligt och väljarna förstår det, men väljarna tycker inte om den. Du måste bli tydliga för att förklara för väljarna varför de egentligen borde tycka på det sätt som vi tycker. Så använd gärna ordet tydliga, men fundera på vad ni menar när ni använder ordet tydligt. För annars blir ökad tydlighet egentligen bara ett bidrag till att göra en mer otydlig, och det var det inte det. Det var några korta kommentarer kring var och en av punkterna här. Jag ska avsluta denna dragning med en liten randanmärkning. Jag har ju här lyft fram Feministiskt initiativ och Piratpartiet som föregångare vad det gäller organisationsform. Men man ska inte heller kasta ut barnet med badvattnet. Feministiskt initiativ och Piratpartiets svaghet är att de riskerar att bli tillfälliga fenomen. Förra Europavalet var det Piratpartiet. Detta valet var det Feministiskt initiativ. Vad blir det nästa gång? Medan de traditionella partierna med sina gamla stelnade organisationsformer, de är beständiga. De får stå för kontinuitet. De står för varaktighet. Medan vi som tjusas av de här nya uppstickarna och deras sätt att arbeta, vi blir övergivna varje gång när de lägger ner verksamheten eller sviks av väljarna. Eller sånt. Så det gäller att kombinera det bästa i båda världarna här
både kombinera det bästa i de här nya partiernas organisationsform, men samtidigt bevara det som är bra i det vi faktiskt har. Ja, frågor, synpunkter från er i övrigt. Några minuter kvar. Ja, jag tyckte bara du nämnde det här precis, du menade att Piratpartiet och Feministiskt initiativ, men du nämnde inte Sverigedemokraterna liksom. Nej, för deras organisationsform skiljer sig inte så mycket från de traditionella partiernas organisationsform. Det är också ett väldigt toppstyrt parti, ett väldigt autoritärt och ett väldigt välorganiserat parti. Så att Sverigedemokraternas fördelar beror inte så mycket på deras organisationsform, utan mer ett skickligt ledarskap inom ramen för de organisationsformer de har, och så de har duktiga på det digitala, ska jag tillstå. Vet jag inte om Sissi var före Jenny, men viftade du? Ja, jag viftade. Ja, vi pratade, du sa förut att Sverige stödjer alltså, partigränserna, varför då den offentliga sektorn? Varför är då Socialdemokraterna så otroligt fega för att säga nej till vinster i välfärden? Därför att då säger Socialdemokraterna, ja, vi har folket med oss i den här frågan. Men folket tycker inte det är en tillräckligt viktig fråga för att det ska påverka deras val av parti. Men de tycker att andra frågor är viktigare. Ja, folket vill ha, inte ha vinst i välfärd, men när de ska gå och rösta, då är det andra frågor som är avgörande för parti. Men vad har det då för betydelse om man säger nej till vinster i välfärden? Om, de om det ändå inte är den avgörande frågan? Ja, dels för att det pågår ju ändå en politisk strid om att göra det till en viktig fråga, så att säga. Det är det ena. Och det andra kan man väl säga att om det hade handlat, ja, jag tror ändå att opinionen innebär en tröskel för de som vill ha ännu mer privatisering och försöka flytta fram sina positioner. För om man gör det, då kanske man bidrar till att plötsligt göra frågan viktigare. Ja, alltså, jag tänkte på innan jag pratade om det med politiskt missnöje, att inte det, alltså det finns inte, det är inte mer idag än det var förr, så sa du. Ja. Och det tror jag också. Men en sak som jag är orolig för nu, om man jämför detta valet med de senaste, som jag har varit med ganska många val, och det som jag känner nu, det är mest, det är inte det politiskt missnöje, men det är sådär liksom att ja, men varför ska jag rösta på sossarna? Det är samma skit som Moderaterna. Det är jättemycket mer i detta valet än vad det har varit andra val. Och det bekymrar mig, för jag, så främst är det aldrig. Och det är nästan sådär att jag, men kan inte jag få krama det lite kärlek, det kommer bli bra igen, du vet sådär. Men alltså, de är så bittra. Och det spelar ingen roll vad man säger, och jag kan tycka att det, och sen de jämför liksom på 60-70-talet, och det är liksom, och det är många som säger så liksom, att ja, hade sossarna haft en egen majoritet, då hade jag röstat bra, men det tänker jag inte göra nu. Och då blir jag så här, och du brukar pausa liksom för att de liksom få andas och fundera, vad var det jag sa? Men de är så upprörda och de är så arga. Och då blir jag så här, nu, alltså jag har verkligen försökt med allt. Jag gnider den här frågan. Vad ska jag säga till dem? För att de tycker verkligen att det är samma skit. Alltså vi har privatiserat, det var vi som kommunaliserat. Man kan inte skilja Moderaterna. Ja, det tycker jag att man ska bejaka deras verklighetsbild. Så ja, man ska inte säga, oh nej, du har fel. Det är jättestora skillnader. Man måste ändå, det ligger någonting i deras poäng. Ja. Men sen får man väl också försöka säga att Den sämsta man kan göra den goda saken då, det är ju passivitet. Det är ju istället att stödja de alla goda krafter som finns i partiet och som vill åstadkomma en förändring. Och de sviker man, då överger man ju dem, då kapitulerar man, då ger man ju upp, då ger man ju frisedel åt de som vill gå ännu längre på det här hållet, så att säga. Så det är faktiskt en värdemässig medborgerlig plikt att stå upp mot detta. För de enda som tjänar på en passivitet från den typen av personer, det är ju borgerligheten, det är ju alliansen. De vill ju, kan man säga, Fredrik Reinfeldt vill att du ska tycka precis på det här sättet. Om du det hjälper eller inte hjälper. För jag känner igen den här problematiken. Sen kanske det inte, sen har man ju alltid sagt att sossarna har gått åt höger. De har sagt sen 1921 över partisprängningen. Det har varit en ständig högersväng som går runt i cirkeln.
det som har hänt de senaste åren är ju visst privatiseringen är all ära, men det är ju framförallt att Moderaterna har i alla fall verbalt tagit stora steg in till vänster. Det finns de som menar att detta visar i socialdemokratins ultimata seger. Inte ens våra värsta fiender vill nu på allvar gå till val med att säga att vi ska förändra det beständigheten. De ställer istället att socialdemokraterna har byggt världens bästa samhälle. Det ska vi nu bevara. Vi kan bevara det på ett bättre sätt än vad socialdemokraterna kan göra. Men det, de som menar så, de överdriver lite, men de menar ändå att socialdemokratiska välfärdsstatsbygget har blivit så starkt så att det inte finns några realistiska möjligheter för de politiska motståndarna att utmana det och ändå bli valda. Enda sättet för dem att komma i regeringsställning är att bejaka det socialdemokraterna har gjort. Du kan också säga att de kan rösta på Vänsterpartiet om de vill ha. Ja, ja, alltså ibland så har jag varit det. Det är de riktigt bittra människorna, säger jag. De som säger att de ska rösta på Sverigedemokraterna, då är jag riktigt radikal. Gå till Vänsterpartiet. Så är det som sedan att ha Ja, men du har fler frågor och tankar och frågor till varandra kanske på någonting som en annan grupp hade sagt. Eller diskussionerna kan ju också fortsätta lite över lunch. Jag tänkte också bara jättekort plats lite med den första frågan här. Jag är lite så här, jag gillar Galenskaperna åt sig. Och Claes Eriksson som har producerat väldigt mycket där. Han i Casinofeber tror jag det är, så har han ett svar på precis den första frågan. Han menar på att det som skiljer det gamla industrisamhället mot det nya då, det är att i det gamla industrisamhället så duschar man efter man kommer hem från jobbet. I det nya informationssamhället så duschar man innan man har dit. Men jättestort tack till Ulf som fick så tid att komma hit. Tack för att du kom hit och så har vi satt in en liten gåva på Olof Palmes internationella solidaritetsbanker. Och vi tar lunch nu. Jag tänkte prata om det här med tröskeln mellan medlemmar och icke-medlemmar. Jag tänkte bara så här, jag hörde lite från några gamla medlemmar, det är mest det består av i Sörmland i alla fall. När de gick med i alla fall, hur de kom med, och det var ju inte någon medvetet val egentligen. Att de gick med i SSU, utan de blev mest bara inskrivna för att det var någonting man hängde hos. Och det kändes väl inte som någon jättehög tröskel, tänkte jag så här. Och det kändes väl också som lite medlemspub på ett sätt. Men jag vet inte, alltså så här. Så menar, men hur kan tröskeln vara högre idag än vad den var då? För det var ju ändå industrisamhälle, eller bruksortssamhälle i alla fall. Ja, då var ju den kollektiva tillhörigheten så stark så att var du arbetare, var du arbetarbarn, eller var du socialdemokrat eller möjligen kommunist, så det var ingen big deal att bli inskriven i partiet. Det var ju som att bli döpt när man var liten, så att säga. Det var ingen som frågade dig egentligen. Men idag så har man inte den subjektiva klasstillhörigheten längre. Som arbetarbarn så definierar du inte dig själv som arbetare i samma. Och därför blir det mycket större, därför blir tröskeln mycket större för dig att gå med in i partiet. Man hänger inte med de politiska ungdomsförbunden på samma sätt idag som man gjorde tidigare. Det kan naturligtvis finnas lokala skillnader i detta. Men i det stora hela så finns inte den naturliga inkörsporten till den politiska verksamheten idag. Karin? Ja, jag gör en fråga det här med till exempel FI. För nu valde ju FI till exempel att samarbeta med SFG i Europa, Europaparlamentet. Om de kommer in i riksdagen nu, tror du att det finns en chans att de bildar regering tillsammans med Socialdemokraterna? Tror du Socialdemokraterna kommer ställa sig till det? Eller tror du att de kommer liksom kanske vilja gå åt annat håll i så fall? Eftersom de sa det att de uttalade att de vill stå närmast här kan vi göra mest avtryck. Ja, det är en väldigt bra fråga och det är väldigt spännande. FI är ju fortfarande väldigt mycket Gudrun Schyman. Och Gudrun Schyman är en fruktansvärt skicklig politiker. Kanske den skickligaste vi har i landet. Och jag tror att liera sig med socialdemokratin i EU, det var ett oerhört skickligt drag. För den borgerliga regeringen försöker nu avfärda FI med att de är vänsterextremister och de är
mer till vänster än vad Vänsterpartiet och Miljöpartiet är. Ja, men i ett europeiskt socialdemokratiskt sammanhang, där är de rumsrena, där kommer de in hur lätt som helst. Det blir liksom inte trovärdigt att å ena sidan säga att Fi är jätteextremister och å andra sidan ser odramatiskt det för dem att komma in i en S-grupp i Europaparlamentet. Men skulle de komma in i riksdagen är jag inte riktigt lika säker på att det... Jag tror det är så här. Det beror ju på hur det politiska landskapet ser ut som helhet. Behövs de för att skapa en majoritetsregering till exempel, eller behövs de inte för att skapa en majoritetsregering? Jag tror att Socialdemokraterna skulle vara väldigt försiktiga, väldigt oroliga för att släppa in Fi. För Fi är ju ännu inget moget parti. Det kan finnas ledamöter av Fi som ställer till med saker, man vill ju inte riskera att släppa varumärket och så vidare på näs håll. Så att det skulle vara en väldig ängslan att det skulle att ja, Gudrun är nog bra, henne kan vi lita på, men alla de andra, hur ska det gå? Och sen så tror jag framför allt kanske att Gudrun Schyman är då kluven i detta. Å ena sidan vet hon att detta är kanske hennes enda chans att bli minister. Det är klart, här har hon en möjlighet att sätta avtryck. Å andra sidan visar all politisk erfarenhet att ett uppstickarparti som Fi, som hamnar i regeringsställning, de tappar i opinionen. De tar ansvar för en politik där de har kompromissat bort mycket av sina visioner och sin kärna. Så att risken finns för Fi, de kommer in i riksdagen på 7%, hamnar i regering och så är de nere på 2-3% efter ett par år. Och det var den resan, tack och er. Så att det är ingen enkel strategi. Om Gudrun Schyman skulle erbjudas att sitta i en socialdemokratisk regering, är det inget enkelt strategiskt val som ställs. Ja, fyra. Jenny? Jag tycker det är lite fascinerande också det som du pratar om att allt lutar ju mot en rödgrön regering. Men samtidigt så kan det ju bli ganska dåliga siffror ändå. Och alltså det finns ju det scenariot där alliansen kan komma överens med Sverigedemokraterna. Men jag, när man samtalar om detta kring socialdemokratin så säger man nej. Reinfeldt kommer aldrig. Alltså jag fattar inte varför vi är så otrogna mot Reinfeldt. För att de kan ju verkligen legitimera det. Alltså det är ju 4 år som Sverigedemokraterna har lyft Moderaternas politik och de kan legitimera det med att det är det man har gjort i Norge och... Eller vad tror du? Ja, då är jag väl risk att jag kommer att göra irriterad för då kommer jag vara lika godtrogen som de andra. Så jag kommer säga att Fredrik Reinfeldt kommer aldrig att göra detta. Av två skäl. Dels så, om vi nu tänker oss en valutgång, vi tänker bort Fi, vi säger de får 3,9% kommer inte in i riksdagen. Och så får de rödgröna blir större än alliansen och Sverigedemokraterna får en vågmästarställning. Ditt scenario är då att alliansen sitter kvar och fortsätter regera med Sverigedemokraternas stöd. Då tror jag två saker. Första är politiskt, det andra är personligt. Det politiska är att en sådan regering skulle ha så extremt låg legitimitet i väljarkåren. Och det skulle också bli en mycket svagare regering än den vi har idag, eftersom nu räcker det för Reinfeldt att Sverigedemokraterna lägger ner sina röster så får han igenom sina förslag. Nu måste de varje gång rösta med honom. De måste ha ett aktivt stöd på ett sätt som han inte behöver idag. Och det skulle Sverigedemokraterna inte ge honom om inte han gav dem något tillbaka. Och Sverigedemokraterna skulle också känna sin makt och kunna avsätta Fredrik Reinfeldt och inte alls osannolikt utnyttja den någon gång under mandatperioden. Så det skulle bli en så sårbar regering, både politiskt i förhållande till Sverigedemokraterna och legitimitetsmässigt i förhållande till väljarkåren. Så det skulle inte bli långlivat. Folkpartiet skulle aldrig heller acceptera att sitta i en sådan regering. Och inte Centern heller, knappast Kristdemokraterna. Det andra tror jag är personligt. Jag hör aldrig Fredrik Reinfeldt så bra som när han talar om Sverigedemokraterna. Han hatar dem, han avskyr dem. Han avskyr dem lika mycket som vi socialdemokrater gör. Varför han gör det, vet inte jag. Jag känner inte honom. Men det är genuint äkta. Det jag kan vara orolig för, och som ligger lite i förlängningen av det du säger, det är att de rödgröna vinner valet. Stefan Löfven bildar regering, så vet jag. Fredrik Reinfeldt avgår om ett år eller ett halvår eller alldeles på valnatten. Vad händer med Moderaterna då?
Moderaterna är ett toppstyrt parti. Moderaterna har gjort en lång resa in mot mitten av skalan. Många högermoderater, gammelmoderater som inte tycker om den resan. De har tigit still eftersom de har varit väljarmässigt och opinionsmässigt framgångsrikt. Nu gick den en motgång. Titta här, och det är en riktig motgång också till och med. Kanske ner på 22% eller vad de kan hamna på. Då kommer det utbryta en väldigt stor strid inom Moderaterna om varför det har gått fel och den framtida politiken. Och i den striden, där tror jag mycket väl att det inom Moderaterna kan växa upp krafter som inte har något emot att samarbeta med Sverigedemokraterna. På samma sätt som Høyre i Norge nu bildar regering med Fremskrittspartiet. Och högerpartierna i Danmark har gjort Dansk Folkeparti rums. Och då kan det uppstå situationer då Sverigedemokraterna bjuds in i den politiska värmen. Och den utvecklingen är jag orolig för. Ja, vad du säger. Ja, det var väl ungefär det jag tänkte säga som du sa på som slutkläm där. Att om Sverigedemokraterna blir vågmästare, Moderaterna gör ett katastrofval, Reinfeldt avgår, så kan vi få en ny högerregering där Sverigedemokraterna är med. Men Reinfeldt måste ju avgå, för han har uttalat sig så kategoriskt emot detta. Man, och ger dem 4 år till, så har de ju fått 4 år till med systemskifte. Och Sverigedemokraternas ledning är också väldigt skicklig. Den har skött sin normaliseringsprocess enligt skolboken 1A, så att säga. Det är inte många misstag som har gjorts från partiledningens sida. Nu tror jag kanske inte att de hamnar i regering genom en 4-årsperiod, men någon form av mer organiserat samarbete som man hade med Dansk Folkeparti i Danmark, vilket är illa nog. Vi ska också komma ihåg i det här sammanhanget att jag sa att Sverige är världens mest individualiserade land. Det är ju också så, vilket jag är väldigt glad och stolt över, att det finns inget annat land i världen där medborgarna är så positiva till invandring som Sverige är. Man kanske ska säga så lite negativa till invandring som Sverige är för att komma sanningen närmare. Och den antirasistiska normen är också starkare i Sverige än i något annat jämförbart land. Det betyder inte att det inte finns rasism, det betyder inte att det inte finns främlingsfientlighet. Det finns det visst. Men i ett jämförande perspektiv så är ändå Sverige i topp. Och det har blivit bättre. Främlingsfientligheten var enligt samstämmiga opinionsmätningar mycket högre i början av 90-talet än vad den är i dagsläget. Sverigedemokraternas framgångar, det beror inte på att de främlingsfientliga har blivit fler eller att de invandringskritiska har blivit fler. Det beror på att Sverigedemokraterna mycket skickligt har mobiliserat de invandringsfientliga krafter som finns i Sverige. Då tar vi Soraya. Något du sa alldeles i början, det här, just det här att Socialdemokraterna har blivit så försiktiga i till exempel osynlighet. Det var där jag tyckte du satt fingret på just något som jag funderat det senaste väldigt mycket. Och min fråga är egentligen att jag vet att av de samtal och diskussioner som många partikamraterna vi har haft, det är alltid det här just önskan att man hade önskat i vissa frågor att partiet hade en ställning. För att även jag är som en aktiv och till och med förtroendevald socialdemokrat i vissa frågor faktiskt jag inte vet vad mitt parti står för. Och hur ska jag kunna på torget på gatan svara folk som kommer och frågar mig när jag inte själv övertygad? Och det är min fråga egentligen, är det så här att hur ska vi göra som medlem att kunna påverka vad kan man säga så här, styrelsen där, för att det är tyvärr en av nackdelarna jag ser i vårt parti, det är väldigt toppstyrt. Att man förankrar inte vissa saker och frågor bland medlemmarna, och sen det blir det att man har medlemmar som är inte med helt hjärtat, med halv hjärtat är med Socialdemokraterna. Och det är det där man tappar de här medlemmarna som går ett bra tag och till slut man ger upp. Och sen jag förstår din så i så fall, hur kan vi påverka att de ska inse det här, det är dags att tänka om? Två frågor. För det första, jag tror många känner just som du att vad är partiet egentligen av de viktiga avgörande samhällsfrågorna? Den defensiva linjen har som grund, tror jag, i att
2010, då hade man en ganska hög svansföring. Man gick tillsammans med Vänsterpartiet, med Miljöpartiet. Det skulle göras detta och detta och detta. Det var en ny politisk våg och man förlorade. Och då tappade man självförtroende. Nu har man istället gått andra vägen. Och hur ska vi nu gå till vägen? Jo, vi ska vinna valet 2014. Hur ska vi göra för att vinna valet? Istället för att börja tänka i hur man vill utveckla samhället, hur man vill förändra världen, vilken politik man vill föra, så sneglar man oroligt på valmanskåren och på opinionssiffrorna. Och det kommer man att göra fram till valseger i september. Och det är din fråga då hur man ska göra. Jag tror ju att månaderna efter valsegern blir oerhört viktiga. Om det nu sätts en känsla av liknöjdhet, ja, nu vann vi ju valet, då ska vi bara fortsätta på den inslagna vägen, så är alla problem borta. Då kommer det att gå åt skolan. Men sådana som du, alla som vi som känner att det ligger någonting i det du säger, vi måste under de här månaderna efter valet se till att det igångsätts en intern process för att öppna upp partiet, för att utvärdera partiets agerande och markera att vi vill aldrig mer hamna i en valrörelse där väljarna tycker att det är svårt att skilja vårt alternativ från regeringsalternativet. Vi vägrar acceptera detta, vi vill aldrig mer dit. Nu ska vi tillsammans hjälpas åt och hur vi ska gå tillväga för att inte hamna där igen. Det är det vi får. Nu vill vi se, jag har sett ett par tre händer till. Men sen kanske, jag vet inte hur länge vi kan hålla på. Men om vi tar två frågor till. Först Anneli och sen Charlotte. Är det mig du menar? Anneli, förlåt. Jag har en fråga, eller två frågor. Dels, hur tror du att det kommer gå för Sverigedemokraterna i höstens val? Det är min första fråga. Och min andra fråga är, för jag är riktigt orolig för den rasismen som man ser om i landet. Alltså, när man pratar med kollegor, när man pratar med människor, man möter i valrörelsen, när man pratar med sin familj och så vidare. Alltså, hur kan vi göra för att förändra de här problemen? Och hur, alltså, har vi någon, det finns ju ingen quick fix, utan det är ett enormt arbete. Men hur skulle man kunna börja det arbetet? Det förutsätter ju att vi har makten givetvis. Ja, lite så. Ska du ta din fråga också? Ja, den var egentligen ganska lik Soraya. Jag tänker inte bara en tydlig politik. Men en tydlig politik måste ju bygga på någon form av vision eller tanke om ett övergripande liksom, samhällsbygge och struktur och synen på människorna i det. Och att vi bara håller jobben som det överhängande målet känns ju ganska tokigt, då det egentligen borde vara ett verktyg för oss att nå det överhängande målet. Och samtidigt så ser vi att de partier som är tydliga i sakfrågor, som vågar ta ställning, som har visioner, är de också som får en positiv reinforcement nu i valen och så. Och det går ju lite emot att vi vill ha ökat medlemsantal, vi vill ha engagemang, men vi är extremt slätstrukna. Och det blir liksom, ja. Om jag börjar i det senare, det här med visionen. Jag har jakten på den försvunna visionen. Jag tror att partiets bekymmer är igen. Man är ett barn av industrisamhället och de visioner man byggde, det var ju visioner som hängde samman med industrisamhället. Det var det gemensamma ägandet, det var jämlikheten och det var friheten i en industrisamhällets kontext. Om vi inte känner det samhälle som nu växer fram, hur ska vi då kunna formulera visioner om detsamma? Och jag tror att det är utmaningen att bygga en vision, det är att formulera om, transformera om våra eviga värden om frihet, jämlikhet och solidaritet på ett sådant sätt så att det får bäring för det kunskaps- och informationssamhälle som nu växer fram. Det är ingen lätt uppgift, det är ingen enkel uppgift. Det får inte heller bli så att man talar om visionen som hunden som jagar sin svans och säger bara springer runt. Utan diskussionen är viktig, men den är också svår. Jag tror att ett sätt att komma runt den, det är just givet informations- och kunskapssamhället. Vad är vår vision? Man måste börja något mer konkret. Jag tror du har alldeles rätt i det du säger. Att det, jobben, det måste ju vara ett medel. Det kan aldrig vara målet i sig. Mm. När det gäller rasismen och Sverigedemokraterna. Ja, rasismen är ju högmobiliserad i Sverige idag. Även antirasismen är högmobiliserad idag. Så att båda polerna, både de antirasistiska krafterna och de rasistiska krafterna är mobiliserade. Och det vet man aldrig hur en sån mobilisering kommer att sluta. Jag tror att politiskt så gäller det att
inte börja ta efter Sverigedemokraternas språkbruk. Man ska aldrig försöka, ja, nu ska vi visa folk att vi förstår deras problem och så bejaka deras verklighetsbild och så vidare. Det gjorde man i Danmark, det gjorde man i Norge. Fremskrittspartiet och Dansk Folkeparti bara sköt i höjden. Nej, man ska inte släppa in dem i värmen, man ska stå fast. Sen tror jag väl att rasismen bäst bekämpas genom traditionellt politiskt arbete med frihet och jämlikhet i botten. Jag tycker nog ändå att partiet gör bra när man talar inte så mycket om integration, utan man talar mera om jobb och om skola, om den typen av jämlikhetsvärden som på så sätt är motkrafter mot rasismen. Men det är också så. Sverigedemokraterna tror jag väl dessvärre kommer att gå fram i valet. Det tror jag av två skäl. Dels har de haft ett skickligt ledarskap som har hållit samman partiet. Många jämför ju med Ny Demokrati som bildades 2000, som i valet 1991 kom in i riksdagen och föll samman bara på några månader, något år. Sverigedemokraterna har smitt sitt parti långsammare, skickligare, fastare och har... Men hur mycket framgång de får, då skulle jag vilja säga ungefär samma som med FI. Om valet är väldigt jämnt, om det är en val på strid på kniven mellan Fredrik Reinfeldt och Stefan Löfven och får regeringsfrågan väldigt starkt fokus, då blir det mindre utrymme för Sverigedemokraterna. Men om alla vet att Stefan Löfven eller Fredrik Reinfeldt kommer att bilda regering, då proteströstar man på SD, för då är valet plötsligt inte så viktigt. Ju ojämnare val, desto bättre för SD. Ju jämnare val, desto sämre för SD, skulle jag vilja säga. Du har viftat länge och högt också, så du ska gå. Jag tänker just med Sverigedemokraterna lite grann också, och jag tycker ett stort problem överhuvudtaget, oavsett om det är politiker eller om det är väljare eller bara allmänt så här, alltså de sympatiserar inte med Sverigedemokraterna men vill ta diskussionen, alltså med mig, ändå liksom att de problematiserar ändå. De använder lögner. Alltså falsk fakta, och de använder på ett sånt ohederligt sätt att de tvingar ju oss att, alltså vi vill ju ha fakta på bordet, siffror som stämmer, men hur 17 kan vi bemöta politiker, representanter, väljare som presenterar lögner som de tror på så till den grad att det spelar ingen roll vad fasen vi säger och gör. Det är, som en, det är bara en konspiration, det är PK-eliten, det är den kommunistiska extremvänstern. Det finns inget sätt att bemöta. Det är också väldigt svårt, för ofta är de kunniga skolare, och vi kan inte alla plötsligt bli experter på immigrationspolitik och kunna alla siffror hit och dit exakt. Så man ska veta en sak, det ena är att enfrågepartier gynnas av att deras frågor diskuteras. Nu måste vi ta diskussioner med FI, det gynnar FI. Nu måste vi ta diskussioner med Miljöpartiet, det är ju miljöfrågorna, det gynnar Miljöpartiet. Nu måste vi ta diskussioner om invandring, det gynnar Sverigedemokraterna. Hur man än tar diskussionen så gynnar det den man tar diskussionen med. För man lyfter den till en platå som den hade svårt att ta sig till på egen hand. Men nu har ju Sverigedemokraterna redan kommit in i riksdagen, och det gör ju att man då och då måste diskutera med dem. Då tror jag man ska undvika att hamna i rena faktadiskussioner. För de som lyssnar, Sverigedemokraternas anhängare, de brukar inte heller ha fakta. De röstar inte på Sverigedemokraterna för att de är kunnigare i de här frågorna än vad andra politiker är. De röstar på Sverigedemokraterna för att Sverigedemokraterna vill skicka hem en massa människor, vad de säger i det här landet. De struntar i fakta. Så att, ja visst, grundkunskaper visar att de har fel vad det gäller elementära fakta och så vidare. Men undvik att hamna i detaljdiskussioner. Och tro framför allt inte att man med hjälp av mer kunskap kan övertyga omvärlden om att det är Sverigedemokraterna som har fel. För de som röstar på Sverigedemokraterna, de röstar inte på Sverigedemokraterna för att Sverigedemokraterna är mer kunniga i de här frågorna. Utan detta är en värdefråga, inte en kunskapsfråga. Ja, tack så mycket. När du kommer tillbaka, vi ska ha lite diskussion och så. Vi får göra så här att vi tar 10 minuters rast nu, och sen kommer vi först tillbaka hit.